välkomna till London Derbyt nummer ett. Det är mellan Tottenham och Arsenal. Det här är White Hart Lane. Solen skiner över London idag. Det är en härlig höstdag. Solen når inte ner på den utmärkta gräsmattan, men det är bra förutsättningar ändå, Hasse Holmqvist. Ja, det kan man säga. Det är, vi var nere och tittade på planen lite grann innan här, och när man ser en sån här perfekt gräsplan och just det här lagom mjukheten i det, så är det så att man känner att det börjar dra lite i speltarmen igen. Hasse sugen på att spela. Vi fick tabellen också. Den har man ju pratat om från studion tidigare. Alltså Arsenal på fjärde plats, 24 poäng. Tottenham på nionde plats med 19 poäng. Tottenham som slutade sjua i fjol, men som har tappat landslagsmeriterade Jürgen Klinsmann, Nick Barnby och Popescu. Hoppas att kunna ersätta dem med andra spelare. Får se om de räcker till mot Arsenal, som måste gälla som favorit, för trots att det är bortaplan. Ja, det kan man säga. Arsenal är ett väldigt bra lag och är ett väldigt starkt framgång just nu. De har fått igång då holländaren Bergkamp framför allt. Platt har ju kommit tillbaka efter sina 5 år i Italien och tillför nog också laget en hel del nu när man har kommit in i laget. Och det där är ju väldigt viktigt, att hitta just den där homogeniteten i ett lag och hitta varandra och se hur man rör sig och så vidare. Men det ser bra ut. Arsenal är stark. Jag tror Tottenham får det svårt idag. Arsenal, ja, som har landslagsmålvakten David Seaman i mål, som har en fyrbackslinje som har spelat ihop i flera hundra år. Det är Lee Dixon nummer 2, nummer 5 Steve Bould, nummer 6 Tony Adams, nummer 3 Nigel Winterburn. Inte särskilt lätta herrar att överlista. På mittfältet, ett mycket starkt mittfält med nummer 9 Paul Merson. Ute till höger, centralt mittfält, nummer 7 David Platt, nummer 14 Martin Keown. Och holländaren, mycket sevärd vänsterkladdare som heter Glenn Helder i tröja nummer 11. Längst fram Dennis Bergkamp, nummer 10, nummer 16 John Hartson, 20-årig walesisk A-landslagsman, som får ersätta Ian Wright som är avstängd 3 matcher i den engelska ligan på grund av för många bookings, för många varningar alltså. Tottenham har Ian Walker i mål, även han landslagsmeriterad. Nummer 2 Dean Austin, nummer 6 Gary Mabbott, lagkaptenen. Nummer 5 Colin Calderwood, skotsk landslagsman. Och nummer 23 Sol Campbell, som spelar istället för ljumskskadade vänsterbacken Clyde Wilson. På mittfältet har man nummer 7 Ruel Fox, nummer 4 David Howells, nummer 12 Jason Gossel, nummer 16 Ronnie Rosenthal. Längst fram Teddy Sheringham, nummer 10, och nummer 11 Chris Armstrong. Tottenham i blått och vitt är det som spelar av. Sheringham kommer inte riktigt upp. Halkar lite grann i gräset. Här är Campbell. Jag tror att Tottenham ska försöka att inte slå så många långa bollar upp på Armstrong. För jag har ju trots allt Tony Adams i Arsenal-försvaret som är väldigt bra på huvudet. Båda är bra på huvudet, men det vore rätt bra om de här lagen försökte hålla ner bollen lite på backen. Som de kan göra. De spelar ju lite mer europeiskt, så att säga. Framförallt Arsenal då, med européerna, man får säga så, Dennis Bergkamp, Glenn Helder och så David Platt, som nästan blev italienare på kuppen 5 säsonger i Italien. Mycket intressant mittfält. Paul Merson också på nytt född i Arsenal. Ja, man ser nu, det är enormt vad de trycker ihop lagdelarna båda här. Man, när Walker slår upp bollen, så är det 25 meter mellan backlinje och Arsenals backlinje till Tottenhams backlinje. Så väldigt tätt på mittfältet nu. Otroligt trångt. Steve Bould. Och så Platt. En boll upp för Keown. Nummer 14. Samtliga spelare i Arsenal har landslagsmeriter. Från Wales, Holland eller England. En imponerande meritlista. Är det Tottenham som går på offensiven? Det är Sheringham, man har läge. Mycket stark hemjobb av Platt som räddar situationen här. Där ser man rutinen som kommer in. Han läser att det ska hända någonting i nästa skede och tillbaka och nickar hem den.
Det där man jag skulle vilja säga det att Arsenal har ett lag som ligger på en ganska hög medelålder, men det är ett väldigt rutinerat lag. En skapig stämning här inne också. 33 000 åskådare. Det är ju inte så långt mellan Highbury och White Hart Lane. Med starka ben kan man till och med gå om man har gått om tid. Och det här är ju ett klassiskt London derby. Det är 117:e mötet mellan de här två lagen. Mittfältet Will Fox bryts av Dixon. Bergkamp. Howells gör sell för Tottenham så. Men det som är signifikativt för just ett derby, och man ser att det är inget vilket derby som helst, det är ju att det är rätt mycket såna här onödiga felpassar. Ja, ni håller en helder. Som jag sa, bra vänsterfot även om det där skottet gick en bit utanför. Jag tror att det är laget som orkar ha lite tålamod och hålla i bollen ett par passar innan man kanske skickar en lycka till boll fram. Så tror jag man har mycket vunnit just för att hitta spelrytmen. Glenn Helder från Vitesse Arnhem i februari för 2,3 miljoner pund. Spelade faktiskt EM-kval här i veckan mot Norge. Spelade så gott som hela matchen. Gjorde Bergkamp också. Överglänstes faktiskt av Helder just i den fighten i alla fall. Bold. Lagkaptenen Adams. Merson. Ut till Lee Dixon. Det är precis det här jag menar som Arsenal gör nu. De håller i bollen lite grann. Och det är då man börjar hitta spelet. Och det är väldigt jobbigt som motståndare att se laget hitta sitt spel och spelrytmen. Bergkamp spelar fel. Armstrong ger bort bollen direkt. Paul Merson. Glenn Helder. Will Fox. Ny förvärv från Newcastle. Ni hör suset. Ändå var det inga märkvärdiga saker Fox gjorde. Men det är en rätt skön spelartyp den här Fox. Han är lite artist så där som publiken gärna ser. Och det är skönt att man har råd med sådana spelare. Men han är dessutom väldigt bra, inte bara artist. Ja, det finns ju dåliga artister också. Ja, absolut. Det var det jag menade. Man är inte artist om man bara kan dribbla. Helder kommer inte runt Austin, eller gör han det i alla fall. Austin tar hjälp av Calderwood. Armstrong med Bold klättrande på ryggen. Borde vara ett frispark. Domaren heter Wilkie, Mr. Wilkie från Durham. Jag tror också att både Sheringham och Armstrong då ska försöka komma bort ifrån Bold och Adams. För att de är starka i närkontakterna och kroppskontakterna, så det är bättre om de går ifrån lite grann för att skapa spelytor. Toppen en frispark. Slås snabbt av Howell. Merson och Dixon i samarbete. Merson är en skön spelartyp. Han rör sig ganska mycket inåt och vill ha boll mycket. Och spelare som visar att de vill ha bollen hela tiden, de är också, känner sig trygga med boll.
backen Austin fram mot Fox. Tottenham förlorar bollen omgående. Heller kommer runt. Vi ser holländaren är bra. In med bollen framför mål. Bergkamp når den inte. Den här Austin, jag tänkte säga det lite tidigare, att det är en kille, han kommer se ut som en brevlåda om Helder kommer farande, för att Helder har ett helt annat steg än den här Austin har. Så där är någonting som Arsenal ska försöka utnyttja, en mot en på vänsterkanten. Rosenthal till Martin Keown. Med en bra defensiv spelare också, har spelat mittback, nummer 14 i Arsenal, som gjort 11 A-landskamp. Bergkamp till Platt. Det är bra spelat. Nigel Winterburn. Heller, Merson, Keown. Och så Winterburn igen. Arsenal spelar fin fotboll nu. De håller in inom lag och börjar hitta varandra och hitta spel. Alltså de roller på planen som de har. Carson, bra gjort till David Platt. Ja, det är mycket bra fotboll. Winterburn. Martin Keown. Bra på djupet. Elder Merson vänder med bollen fint. Nu är Tottenham spelarna statister här. Inte närheten av bollen. Här då. Ut till Dixon. Tungt Arsenal-tryck. Det här är förnedrande för Tottenham att få springa efter bollen hela tiden. Tottenham är ju hemmalag i den här matchen. Värt att komma ihåg. Även om det är derby. Här tappar man bollen omgående och det är läge för Bergkamp som hålls fast. Det här är ju gränsfall på varning. Jag tycker det är vansinnigt att inte döma frispark där. Jag tycker nog Dennis Bergkamp också. Som är det dyraste nyförvärvet i Arsenals historia. Men jag kan 77 miljoner. Ja, det är du. Inte lite. Men Bergkamp är ju en spelare som är otroligt dynamisk. Han har ett löpsteg som heter duga. Men att han också ska få bollen så att han kan utnyttja det och inte... Som här bara lång uppspel inledningsvis. Men om man får visa det, då är han väldigt, väldigt stark. Hartsen. Så ersätter Ian Wright. Vilket inte är så lätt. Wright som gjort 11 mål hittills den här säsongen. 7 i ligan, 4 i cupen. Walker, 24-årig målvakt, coming man i Tottenham. Tagit Torstvedts plats, Torstvedt som är skadad för tillfället och haft stora skadeproblem under senaste tiden, men ändå spelat i landslaget, det norska landslaget till och från. Hartsen, stark i luften. Keown ännu bättre. Dixon lyfter fram mot Hartsen just och så Nick Touch. Det är inga roliga bollar de får, varken Bergkamp eller Hartsen. Steve Gold, Nigel Winterburn. Platt möter. Du sträcker nu, Hansen, så får du den där bollen. Du har lutat dig ut lite från balkongen här. David Seaman. Sjätte säsongen i Arsenal. Platt. Nu då, Hartsen. Merson, ständigt spelbar. Men spelar väldigt fel.
Scores error skulle man säga i tennis. Vem händer? Han går undan. Austin grejar den och han får hjälp av Colwood och Fox. Man ser att det är väldigt tätt på just på mittfältet och det bäddar för lite sån här felpass som uppstår när det är lite plottrigt. Men det är precis det som är typiskt i såna här matcher, att de markerar väldigt tätt då. Ronnie Rosenthal och David Platt i en kollision som ger Tottenham-spelaren frispark. 12 minuter på White Hart Lane i London, 0-0 i derbyt mellan Tottenham i vitt och Arsenal i rött. Keown nickar undan bollen till Austin för Tottenham. Howells. Sheringham når inte bollen. Det är nog han som måste ha bollen framåt om det ska hända någonting kring straffområdet. Ja, det tror jag. Men han ska dra sig iväg från Bold och Adams för att kunna vända upp rätt också. För det är jobbigt som forwards hela tiden att få ta emot bollen med ryggen mot motståndarens mål. För att därför är det viktigt också att mittfältet kan skapa någonting genom att dribbla sin gubbe eller ha ett bra spel och komma runt på kanterna. Tottenhams svaghet är väl kanske det centrala mittfältet. De skulle behöva en Thomas Brolin som nu ska spela för Leeds till exempel. Men det här förstår jag inte. Alltså, här rullar målvakten ut bollen sen så drar han den över hela plan. Det är bättre att försöka skapa ett eget spel som Arsenal försöker göra. Här kommer Merson. Hartsund, vägspel, bra gjort. Här kommer Merson fram mot Bergkamp som inte offside. Han kommer till mål. Är det godkänt? Ja! Ja, det är jättebra spelat. Kallt gjort av Merson och lyfta den bort till Bergkamp. Mycket behärskat med vänsterfoten in. I den 14:e minuten av första halvlek och så här gick det till, Hasse. Alltså, det är väldigt kallt spelat här och den passen ut till Merson som direkt lyfter. Det vill säga han ser redan att Bergkamp är där och det talar för att Merson är en ganska stor spelare. Han vet att han har Bergkamp där utan att behöva ta emot bollen. Bergkamp på rätt ställe, iskallt rullar in. Bergkamps femte Premier League-mål. Han har börjat avbetalningen på sina 77 miljoner. Måste ha som offside, det är också. Men för att återkomma till målet här så, när jag sa att då Walker slår den långa bollen, det är att kasta bort bollarna. Det är, menar, det är 60 eller 70-30 till Arsenal-försvaret att de ska ta långbollarna. När de själva har den. Nick Touch in till Armstrong. Mycket bra spelat att Platt. Ja, Arsenal kan ha någonting fint på gång här. Jag tror Arsenal har ett väldigt bra lag på gång när de får tajma in laget lite extra. Det finns det ytor, det är farligt. Det är Rosenthal och det är snett inåt bakåt och det är Sheringham och det är skott över. Strax över. Ja, det är bra spelat. Ja, Dixon som var på utflykt och det blev lite ytor bakom Arsenals ytterback ute till höger. Ja, det blir ju mycket ytor på kanterna som Rosenthal får här när han spelar in till Sheringham. Just för att man trycker ihop det så mycket centralt på mittfältet. Teddy Sheringham, målskytt mot Schweiz i onsdags. Matchens lirare enligt mångas förmenande. 29-åring som är minst sagt nyckelspelare i Tottenham. En mycket habil första divisionsledare som ligger runt 18-20 mål per säsong. Det är starkt. Ja, det är mycket starkt. Det är viktigt. Men jag tror också att man kan säga förra året så hade han ju Klinsmann bredvid sig då. Klinsmann är ingen vanlig spelare heller som drar iväg massa backar när han sticker i sidled och sådär. Och skapar möjligheter. Det har inte funkat lika bra med Chris Armstrong. Han är 11. Nyförvärv från Crystal Palace. Men vi
Han ger dem lite tid. Ja, det var precis det jag menade. Att man måste ha ett bra samspel och komplettera varandra som forwards då. Man spelar med två forwards som så extremt som Tottenham nu. Helder nickar fram mot Bergkamp. Styrkt av målet, vinner den nickduellen med Mabbott. Jason Bussell. Mabbott, lagkaptenen, upp mot Armstrong. Ja, det är riktigt. Han blåser helt rätt där, för Armstrong hoppar in innan bollen kommer i Adams. Så det är ju ganska klar frispark. Jag förstår fortfarande inte varför Tottenham inte försöker hålla i den och spela på kanten eller genom mittfältet. Man är ju trots allt på hemmaplan. De kanske inte tror riktigt på sina mittfältspelare. Nej, det måste ju vara det. Eller så att försvararna inte är kapabla att spela kortpassningsspel för att spela sig igenom. Tottenham har ju varit rätt starka på bortaplan i år i förhållande till den här matchen. Bara två segrar här på White Hart Lane. Tre förluster, en oavgjord. Obesegrat borta. Armstrong. Dussel. Howells. Det var just det jag menar, för att koppla på ditt resonemang där lite grann, eller vårt resonemang. Det är det att på bortaplan kan det vara en stor fördel att spela längre då, för då säkrar man upp lite grann. Men just på hemmaplan måste man ha ett eget spel om man ska vinna. Mycket lång utspark av Simon. Fox skojar lite med Winterburn. Mycket bra. Skapar ytor här. Ingen som sticker på djupet, så Fox får fortsätta gå. Han går, han lägger in det mot Dussel. En skön spelare, ja. Den där lille Fox. Bergkamp. Dixon går med också. Merson framåt Bergkamp. Merson gillar jag stenhårt. Han har börjat väldigt bra också. Lee Dixon. Keon. Ja, en bra spelare. Klackspark, Merson omkull. Där måste jag säga, jag tycker att Merson är rätt skön. Alltså i söder om Alperna, då skriker man och gapar i de där lägena när man är innanför straffområdet där och vill hjälpa till så mycket. Men det här är ingen snack om att det går upp och spela vidare. Så det måste jag säga, det tycker jag ser bra ut. Men däremot skulle jag gärna se lite mer av den följsamhet som man har söder om Alperna. Alltså, när man spelar, det blir inte så kantigt utan det är lite mjukare ibland. Riktig luftpastej av Campbell. Så Mabbott, Armstrong, det liggande. Får smäll på låret. Så är det väldigt trångt där i mittcirkeln. Sheringham, Armstrong. Hörna eller? Nej, inte. Sheringham visar Sydhälls temperament emellertid. Jo, men det där är viktigt. Alltså, speciellt skulle jag vilja säga forwards då. Det gäller att man ligger på gränsen. Man måste vara temperamentsfull. Om man ser spelare som här gamla Elkjär när han spelar, och det ligger nästan på gränsen till galen då. Men det är viktigt att ha temperament, och det har varit riktigt skönben. 34-årige lagkaptenen Gary Mabbott. Bra gjort av Bergkamp. Platt. Och Walker rankas som tredje målvakt i England efter Simon och Tim Flowers. Den här Walker, han kastar inte gärna ut bollen. Han rullar 4 meter utan 5 meter.
10 meter utanför straffområdet och damma till. Samtliga spelare nu på Arsenals planhalva utom Walker då förstås. Fox vinner en luftduell. Sheringham, det är farligt. Vad händer med Rosenthal? Vad händer med Fox? Ett visst Tottenham-tryck här. Dean Austin upp i luftduell med Helder. Ingen frispark. Tottenham får fortsätta. Mera Ruel Fox. Han är härlig den gubben. Bra in och skruvat. Nick Dossell, eller var det Wright? Wright var det. Du ser vad det betyder att ha en gubbe som Ruel Fox som kan göra en försvarare. Det skapar så stora ytor direkt. Speciellt då när det är tät markering. Där ser vi Armstrongs nick. Ja, den var inte särskilt nära. ...1-0 till Arsenal. 22 minuter har det gått av den första halvlek. Här är Lee Dixon, en av många veteraner i Arsenals backlinje, kastar. Keown. Hartson. Slarrigt av Dixon. Mörsen täcker upp. Fox, som inte har gjort ett fel än. Dean Austin. Fox tufft tacklad i ryggen. Arsenal får behålla bollen. Helder. Snygg vändning, mycket snygg vändning. Bra spelare. Bergkamp hamnar ganska långt ner. Mörsen. Ja, jag tycker det är i och för sig rätt så att han kan komma rätt vänd lite grann. Och du gör det som forward automatiskt när du hela tiden får långa bollar på dig och spelar med ryggen mot mål. Då blir det lätt att du flyter ner och kan vända för att kunna få tag i bollen och komma in i spel igen. Men då är det samtidigt viktigt att du skickar upp en annan yttermittfältare eller någonting som trycker upp. Han byter ofta plats med Mörsen till exempel. Väldigt rörliga spelare båda två. Winterburn. Hartson. Helder. Det är mer och mer Tottenham här nu. Ja. Fox. Armstrong gillar bollen. Det brukar ju sällan vara några målkalas när de här lagen möts, så har det varit i alla fall under 90-talet. Det brukar sluta 1-0 eller möjligtvis 1-1. Ja, tyvärr är det ju så att derbymatchen, när något lag tar ledningen, så brukar man ställa upp så säkra hem lite grann för att då spela mer med ansikte mot bollen och kanske inte trycka på lika hårt. Men om det visar sig då att Arsenal i en sån här match skulle göra 2-0, så kan det bli väldigt öppet istället. Låt oss hoppas på det då. På en öppen match i alla fall. Ja, matchen kommer vara öppen alltså resultatmässigt ändå, men det kan bli väldigt... Spelmässigt lite stängt, ja. Precis. Bra vändning av Sheringham. Hon skjuter rakt på Armstrong, så kommer Howell som skjuter rakt på Bold. Fox. Det var synd att Armstrong var i vägen där på Sheringhams skott. Dixon. Bollen försvunnen. Återfunnen och Arsenal inkast. Efter 26 minuter. På White Hart Lane när Bergkamp samspelar med Hartson. Hartson får inte riktigt styrning på den här skarvningen. Dixon till Walesaren Hartson som faller tyvärr.
John Hartson, nummer 16, värvad som 19-åring till Arsenal för 26 miljoner kronor. Den dyraste tonåringen hittills i engelsk fotboll. Ja, de har ju stora förväntningar på honom och tror att han kommer bli en stor favorit på Highbury framöver. Men det är rätt tuff konkurrens i Arsenal med Wright och som står vid sidan av planen idag. Sheringham, Armstrong, bra gjort! Studsar bollen på Dixons klack tror jag, annars vet Hågan var den här bollen hade tagit vägen. Han fick ingen riktig kanonträff, men det var ett bra försök. Men det visar sig ändå att alltså, Tottenham är ju väldigt starka då. Deras toppar både Armstrong och Sheringham på huvudet. Så att det blir ju farligheter när bollarna droppar ner i någon straffområde. Ja, det är många engelska tränare som har just den filosofin att in med bollen i straffområdet så fort som möjligt är där man gör målen. Och så spelar det ingen roll hur bollen hamnar där inne. Det är som man kan utmana. Helder. Oh yes. En skön tid. Ja. Mycket bra. Ja, det jag menar, han, den här Åstrin, han blir lite... Han är inte så rörlig och följsam så att när man ser såna extrema ytterligheter mot varandra då, en som är väldigt snabb och driven och en som står still lite grann, så kan det vara ganska spännande att se vad som händer. Hörna för Arsenal då. I den 28:e minuten blir en kort hörna och så lyfter Mörsen in bollen i andra skedet istället. Nick Hartson. Alltså bra gjort. Fox. Jublet stiger. Vad ska han hitta på den här gången? Fintar utåt. Lyfter in bollen. Det är bra. Det är mål. Det är bra. Det är mål. Sheringham. 1-1. Titta på förarbetet, Ruel Fox. Det är perfekt inlägg, den tar på Arsenal-försvaret och sen så har du Sheringham då i gammalt fint maner, nickar in där. Sheringhams 10:e mål. Och så där gjorde Djurgården. Fast det är preskriberat nu. Han är förlåten. Ja. I 9 minuter, 1-1. Ja, det var inte alls oförtjänt. Tottenham har kommit starkt efter Arsenals ledningsmål. Ja, visst har de gjort det. De har ju faktiskt börjat att spela bollen lite grann. De börjar försöka spela ännu mer nu. Så. Mörsen bryter. Men så har de en Sheringham där framme som är livsfarlig. Ja, det är en av mina favoritspelare i engelsk fotboll. En mycket intelligent, spelintelligent forward. Som tänker hela tiden. Det händer alltid någonting kring honom. Ja, och framförallt är det en sån spelare som kan vara borta långa stunder men ändå så smäller det sig. Han ses given numera i Terry Venables EM-bygge. Mer given än en kanonkung som Les Ferdinand till exempel. Men man måste ju också säga berömma Fox då, som här leker lite med den här stackars Winterburn på Arsenals vänsterkant. De bäddade för målet på ett enormt bra sätt. Kolder bryter, stark i luften. Händer av mot Dean Austin. Den här gången vinner Austin duellen. Den händer 27 år. Kommer Fox igen, så fasen hos sig upp. Matchens lirare så här långt, Sheringham. Martin Keown långt ner och hjälper till.
Hodgson, Dixon, Nick Touch av Bergkamp, vem ska det ända? Här blir Dean Austin. Det är bra ju. Fox. Ja, det är skönt att se Fox, för han slår inte iväg bollen i onödan. Han antingen dribblar eller så lirar han vidare hela tiden och konstruktiv. Han ska inte få de där ytorna. Fox mot Sheringham. Howell som hade stuckit upp. Nu finns det ytor på mittfältet som ni ser. Det är Merson. Oattackerad så långt. Glenn Helder. Och lämnar den mot Austin. En ny duell. Går in och tar ingen höger. Nej. Nej, det är ett hyfsat skott. Ja, det är ett hyfsat skott. Men man ser att det är ingen högerskydd. För att det är så här lite, ja, lite halvlamt. Jag tycker jag känner igen. Känner igen din egen högerskydd? Ja, just... Vänsterspelare brukar vara extremt bra på vänstern och lite sämre på högern. Och det var inte det där klippet på i skottet, utan det var mer en fösare. Aj, bra. Händer till Keon. Dixon. Som tappar bollen. Gör inte Sheringham mycket bra bollmottagning. Håller i. Hinner Austin. Startade lite för sent. Sen har han inte det steget heller. För att inte få bollen på sig då. Bowl till Adams. Arsenal bygger upp igen. Tottenham väl samlat. Har ordningen på markeringen nu. När Bold kommer. Winterburn. Hoppsan. Bra gjort av Howell som bryter. Skickar bollen till Fox. Den får fortsätta gå. Dosell. Ser vilken oro han skapar Fox själv här. Genom att hela tiden finta och markera och sen vända lite och släppa bollen. Man vet inte, vet aldrig vad han gör. Sen vi kör in en skott till repris. Det är nog riktig fara. Han fick inte tryck på den här bollen. Så Campbell. Kärringen måste offside. Ja, det är det. Armstrong snack lite för tidigt. Sheringham får ett bra tungt lass längst fram, för att det är ofta på Teddy de spelar upp bollen. Rosenthal. Det är en ursäkt för den passningen, och där kan vi inte skilja på Austins steg. Han hade så brant boll. Martin Keown. Dosell. Han väntar in bollen. Skickar sen ut mot Fox var meningen. Winterburn. Jag måste säga det. Även om Bergkamp gjorde första målet, så är han inte med i spelet någonting i praktiken. Han... Enda sättet att komma igång är kanske att plocka ner honom med tack. Jag tror att Wright skapar rätt mycket för Bergkamp vanligtvis. Idag fanns det uppvaktning då. Nu är det 5-4 för Arsenal när Bergkamp just får bollen. Lyfter den snett inåt. Larsson kommer inte åt det. Kan Helder göra det? Nej, det gör han inte. Dosell istället. Sheringham långt ner och hjälper till. Howells. Och så Fox som gör publikfavoriten nummer ett, Ruel Fox. Sheringham. Sheringham mitt
otroligt stark på huvudet. Okej, nu hade han Lee Dixon emot sig där, men trots allt. Ja, det är en skaplig nick ändå. Flat till Winterburn. Nej, Arsenal måste hålla Ruel Fox lite mer i strama tyglar, tror jag. För det är han som skapar de här möjligheterna hela tiden för Sheringham och för Tottenham. Det händer saker kring Fox. Om det händer någonting kring Paul Merson. Nästan alls där på Mabbet. Spelet går vidare. Dixon filtar två gånger. Bra gjort. Får han in bollen? Nej, den fastnar på Ronnie Rosenthal. Teddy Sheringham. Som kan vända i lugn och ro. Fox orkar inte springa bakom Winterburn. Annars hade det funnits läge. Han var lite trött där. Annars hade Armstrong kunnat spela mellan inneback och ytterback. Ja, men jag tror Armstrong ska spela den på fötterna på Fox. Det är bättre att han gör det. Men Fox är mer den spelartyp som kan tala om vad som ska ske i nästa skede. Sheringhams nick igen, såg ni. Campbell mot Bergkamp, mycket armar i den här kampen. Med hög toleransnivå domaren. Bergkamp mot Campbell igen. Fin teknik. Ja, mycket fin teknik. Helder. Fox. Det där är inte heller någon dum teknik. Han ger sig inte. Austin mot Armstrong, och den där bollen är Seaman först på. 39 minuter nu av den första halvleken. London derbyt mellan Tottenham och Arsenal står 1-1. 0-1 Dennis Bergkamp, 14-29, 1-1 Teddy Sheringham. Så att man hade vunnit några stora pengar på att satsa på de där killarna som målskyttade det. Det är ingen större överraskning att Bergkamp och Sheringham har gjort målen. Nej, det är det definitivt inte. Det är inte överraskande att det står 1-1 heller. Säg något som är överraskande då. Ja, det skulle vara om Dean Austin hade tagit ner den där bollen. Oj då. Också hände den här kamp. Holländaren trodde att han hade fått inkastet, men domaren Mr. Wilkie ändrade på det. Armstrong, bra gjort. Kom ingen bakom, bara Winterburn. David Seaman. Oj, det var fint spark. Ja, han hänger ju som en ryggsäck där. Och det där är ju orutinerat, för det är ju ett farligt läge också. Ja, det finns gott om goda frisparksskyttar i Arsenal. Mercer. Bergkamp tror jag kan klippa till här också. Bergkamp har ju bra, mycket, mycket bra frisparkar. Jag tror att Mörsson knorrar runt muren. Muren står sett från Mörsson väldigt långt till vänster. Med knorr på den så är frågan om Walker hinner ner i fel stolpe. Åh, det gjorde han. Han var förberedd på det där. Det där är lite för långt avstånd, ja. för att skruva den bollen. I så fall måste du slå på mycket, mycket hårdare, och då är det rätt svårt att få den skruven. Vi tittar på det igen här. Den är lite för hög också. Ja, det är en förutsättning att du hamnar närmare mål då, eller att du slår på hårdare, men då får du inte den skruven om du skjuter hårdare. Nej då. Campbell tappar bollen över linjen.
med 3 minuter kvar av den första halvlek. Dixon. Bergkamp hamnar allt för ofta i luftdueller med Campbell. Meningslöst. Campbell som håller ganska bra koll på Bergkamp när han rör sig ute på Arsenals höger flank. Kommer Tottenham istället då, det är Sheringham som spelar på Helder. Han jobbar hem och lämnar den Helder. Bergkamp vill ha bollen, får den inte. Det blir Merson istället, det finns ytor ute till höger. Dixon finns där, ja, Campbell jagar ut och bryter. Men det är snyggt att se också att kunna spela sig fram via centralt mittfält och sen släppa ut på ytterkanten på Dixon i rätt läge. Helder vill ha frispark. Det blir ju bara inkast istället för Tottenham. Tony Adams. Platt som inte sett så mycket av. Han började ganska bra första 10-12 minuterna, men sen... Jag tycker Plätt har gjort en bra första halvlek. Han har spelat bollen och jag tycker han utvecklas. Framförallt tycker han tillför ganska mycket i och med att han är den som styr rätt mycket på Arsenals mittfält. Även om han har försvunnit lite på slutet här. Plätt som missade 9 matcher i inledningen av ligan på grund av en knäskada. Det ska vi också komma ihåg. Det var därför han inte spelade i landslaget utan bara var med i truppen mot Schweiz. Platt kommer. Det gör också Tottenham. Rosenthals slänger fram vänsterfoten. Vi går in i den sista minuten av första halvlek. Hasse Holmqvist, vad tycker du om den första halvleken? Ja, men jag tycker att det har varit en bra första halvlek. Kanske lite... Ja, det är ju så... Speciellt kanske där vi har 2 lag som spelar ganska bra, eller försöker spela rätt mycket, men det är lite onödigt mycket långbollar ibland. Men som helhet tycker jag att det är en bra första halvlek. Jag tycker framförallt att det finns många intressanta spelare att titta på och en hel del profiler. Jag tycker Merson har varit bra, jag tycker Bergkamp och framförallt bäst på plan i första halvlek har ju varit Tottenhams Ruel Fox. Sheringham har varit duktig också givetvis. Nummer 7, Ruel Fox. Som spelade 1,5 säsong i Newcastle, har ju spelat i Norwich i många år innan han värvades för 40 miljoner lite drygt till Tottenham. Men den här Walker, han måste vara miljömärkt med svanen alltså, för han utnyttjar inte gräset någonting. Howells. Kan det Fox, det gör han. Förväntanshus igen. Bra inlägg på nytt och där är Armstrong, men han knuffas ju. Ja, det ska vara frispark. Och Howells! Nu är det riktigt farligt. Armstrong! Ja, det är vinkat. Men det är ju tyvärr, det är ju frispark innan. Det är en jätteknuff från Armstrongs sida. David Howells är ni där. Som hade den sista möjligheten. Chris Armstrong. Tuff i närkampen. Jag kommer att inlägga och här är en jätteknuff innan. Armstrong som knuffar om full Dixon. Och så skottet där och så ser ni att det är 2 man offside. Men han blåser på offsiden innan för att i och med att de tar på Arsenal försvararen så upphävs ju offsiden normalt sett. Men vi måste ha vinkat innan som gör att det blir offside. Dennis Bergkamp vandrar ut från White Hart Lane, ganska nöjd med sin första halvlek. Han gjorde det första målet. Teddy Sheringham kvitterade för Tottenham. Vi har 1-1 och vi ser fram mot den andra halvlek.